del med teknologin så har jag sänkt ljudet lite grann för att jag inte på musiken. Faktiskt på energy. Faktiskt. Eller jag alltid på energy varje år när jag hoppar eller med mina personaler. Men så har jag är inte hemma. Ni kan se det här så att jag inte är hemma. Jag är alltså iväg till Hullötet idag faktiskt. Med pappa faktiskt. Och snygga alla löv som vi röpsade upp sist i förra helgen. Faktiskt. Men här låg är inte om att vi hörde till tak. Nej. Utan här låg är speciellt faktiskt. Men nu sist det här är en grej. Jo, det är snö. Yes! Det var samma sak, jag snöar nu på tisdag. Titta, är det som sa precis. Ändå. Tänker man nu. Ja, det. Okej. Okay. Nu på tisdag så jag snöa. Missa den här vloggen. Det var inte så faktiskt. Nu är äntligen dags. Nu äntligen kommer snön till oss. Äntligen. Och då kommer man verkligen sjunga när snön faller ner verkligen. Okej. Det är vägen vi vandrar. Vi finns för varandra. En lycklig ljus här. För alltid hos er vill jag stanna. När snön faller ner. Glöm inte att lyssna på. Glöm inte att. Jag ska bara för. Men glöm inte att lyssna på Arvingrads nyaste jullåtar. Då lagt jag både jul igen och. Nu är det jul. Glöm inte det, för de ska ju dra iväg om 2 veckor. Faktiskt. Med sin julshow. Klar som jul. Faktiskt. Så vi fixar biljetter nu. Om ni vill gå på det. Så fixar biljetter nu på en gång. För det, nu gäller det. Att göra det på en gång. För om 2 veckor så åker vi iväg. Så var beredd. Nu måste ni verkligen. Men den här gången är inte det. Den här gången är om att det ska snöja nu på tisdag. Men. Det var inte så att jag ska också det. Och det ser ut att jag inte sagt något till honom det än. Det har inte jag, men jag ska säga det sen. Men glömt på den här fallet. Han var ju ärlig som sa precis. För att det ska jag också göra det. Äntligen. Kommer snön till oss. Och det vi vill ha på jul ändå. En vit jul vill vi ha. Alltså inte regn och snöblask. Vill vi inte ha, utan vi vill ha snö. Eller hur? Så det är därför egentligen, så äntligen kommer snön nu på tisdag. Så gå försiktigt nu. Det kan vara så att det kan vara halt i vissa ställen. Så glöm inte att fixa, säger jag. Glöm inte att byta däck menar jag. Till dubbdäck, det ska vi göra faktiskt. Ändå snart faktiskt. För det ska snöa nu på tisdag. Så nu är det dags att byta vinterdäck. Och ta på sig vinterkläderna, vinterjackan och möss och vantar. Det ska jag själv göra faktiskt. Jag har rabbäder redan. Och jag vill inte känga redan. Faktiskt. Även om det är plus ibland. Men det gör ingenting. För jag vill ändå förbereda mig inför julen. Det är snart dags för jul. Faktiskt. För mamma håller på. Eller min mamma håller på. Att bara baka och fixa mat inför julen. Faktiskt. Och idag ska vi testa lite grann av revspelen. Det är ni. Så vi ska ha det till julafton. Vi kommer att fixa solen framför ögonen. Faktiskt. Men glömt på det i alla fall. Men är det som precis då? Okej. Okay. Nu på tisdag så snöa. Vi ses här igen. Ha en fin dag nu och ha en riktigt härlig solig lördag. Från mig och hela min familj. Jag önskar vi en riktigt fin advent faktiskt. För om 2 veckor så är det advent. Första advent. Vi ses nästa vlogg. Nästa vlogg. Då är de om barriärrevet. Så vi har på jobbet. Missa inte det. Ha en dag nu. Ha en fin lördag. Jag ska göra.